Guardbuster! Och titta, där är ju Buster, vår gula favoritbuss. Men vänta, du är visst inte lika lysande gul som du brukar vara. Du Buster, jag tror du behöver ett nytt lager med färg. Du ser lite sjaskig ut. Vilken bra idé! En tur till färgaffären löser problemet. Det där ser du som en nöjd kund. Buster längtar efter att få ett nytt och fräscht lager med gul färg. Han kommer att se nästan ny ut. Men vad var det där? Det skrämde dig lite, va, Buster? Åh nej! Buster har stökat till bland färgburkarna. Jag tror inte att han märkte något. Kommer det där att vara rätt färg? Här kommer Buster i ett nytt fräscht lager med gul. Åh nej! Det där är ju inte gult. Nu har Buster blivit röd. Men jag tror inte att han har upptäckt det än. Ta en titt på dig själv, Buster. Nu är du en röd buss. Fort tillbaka till färgaffären. Oj då. Nu välter du ner alla burkarna. Hur ska du kunna veta vilken färg som är vilken? Nu kör vi! Åh nej, det där blev inte riktigt rätt. Nu är Buster blå. Jesse verkar väldigt förvånad. Ja, det är för att du är så väldigt blå, Buster. Den här gången kanske du blir gul. Fortfarande inte gul. Nu är Buster grön. Titta vad förvånad Tony är. Fjärde gången gilt. Blunda nu och önska dig en gul Buster. Åh nej! Jesse och Scout känner fortfarande inte igen dig, Buster. Nu har Buster blivit rosa. Vänta, Buster. Jag tror inte att det där löser något. Buster, den regnbågsfärgade bussen. Undrar vad Robin tycker om det här. Vilken färgburk ska han välja? En av dem måste vara gul. Sanningens ögonblick. Sådär ja. Där har vi den Busterbuss som alla känner. Med ett fint blankt lager med gul färg. Det där var verkligen ett färgstarkt äventyr. Hej Buster! Det verkar roligt att köra genom lerpölarna. Du får ju lera överallt. Och vem är det här? Det är Terry Traktor. Han är lite försiktigare än Buster. Buster tycker det är jättekul att susa genom alla pölarna. Åh nej! Han är på väg rakt mot Terry Traktor. Det var nära ögat. Var försiktig, Buster. Pölarna är väldigt hala. Oj då. Nu är Terry Traktor sur på Buster. Nu sticker han iväg igen. Se dig för den här gången, Buster. Akta! Åh nej! Buster sitter fast. Vad dumt, Buster. Hur ska han lösa det här? Nu går solen ner och det börjar bli mörkt. Hoppas Buster klarar sig. Titta allihop! Där är Terry Traktor. Han kanske kan hjälpa till. Men Terry verkar inte särskilt glad. Kan du inte hjälpa Buster, Terry? Han behöver bara en rejäl knuff. Klarar han det? Ett, två... Sådär, ja! Hurra! Tack, Terry! Åh, Buster! Vilken tur att Terry Traktor kunde hjälpa dig. Hej då, Terry! Hej då, Buster! Hallå där, Buster! Vad har du där, då? En glasstrut! Den ser jättegod ut! Vad är det, Buster? Åh, du har fått en lös tand! Det var inte bra. Jag tror att Buster har ätit för mycket socker. Åh nej, det där måste göra ont. Stackars Buster. Ah, bra idé, Robin. Buster måste gå till tandläkaren och undersöka sin lösa tand. Åh, kom igen, Buster. Det är inte så farligt. Det där ser ut som en mumsig klubba. Men den är nog inte så bra för din onda tand. Åh, det där såg ut att göra riktigt ont. Vad ser som ett äpple, Buster? Något med mindre socker i. Jag tror inte att Buster vill äta någonting just nu. Oj då, tanden gör fortfarande ont. Stackars Buster. Så här kan han inte ha det. Just det, Robin. Flyg och hämta hjälp. Titta där! Det är ju Amber Ambulans! Hon vet vad man kan göra. Var inte rädd, Buster. Amber kan hjälpa dig. Du måste bara vara modig. Gapa stort. Kom igen, Buster. Gapa riktigt stort nu så att Amber kan se din tand. Får vi ta en titt?
Ja, oh, det där ser ut att göra väldigt ont, Buster. Snart kommer du tappa din första mjölktand. Sen får du dina vuxentänder. Amber har ett bra tips. En tandborste. Kläm ut tandkrämen i tuben och borsta fram och tillbaka. Så är jag, Buster. Riktigt rent och fint. Så sköljer man. Det är väldigt viktigt att sköta om sina tänder. Bra jobbat, Buster. En påse is lindrar smärtan. Sådär, ja. Där ser du. Det var väl inte så farligt, va? Tack, Amber. Oh, wow. Titta, Buster. Din lösa tand har ramlat ut. Nu känns det mycket bättre, eller hur? Och snart får du en ny tand på samma ställe. Bra jobbat, Buster. Du var jätteduktig. Hallå där, Buster. Men oj, har man sett? Du är i Vilda Västern. Vilken snygg cowboyhatt du har. Det där måste vara sheriffen med den glänsande guldstjärnan. Nej, men titta, en lasso. Jättebra, Buster. Nu är du en riktig cowboy. Där är Terry. Vinkla hatten, cowboy, och säg god dag. Jag tror inte att Terry blev så imponerad. Titta, där är ju banditbuss. Men vad har han på ryggen? En säck. Jag tror att han har rånat godisbutiken. Han är en riktig skurk. Du måste stoppa honom, Buster. Fort, Buster, han kommer undan. Efter honom. Vakna, sheriffen, en rånare går lös. De susar fram längs tågspåret. Fortare, Buster, bandit får inte komma undan. Oj, bandit hoppade över framför Suki-tåg. Vänta tills tåget kört förbi och... var tog han vägen? Åh nej, han åker åt andra hållet. Det var lurigt. Efter honom, Buster. Bandit försöker skaka av sig Buster bland kaktusarna. Försiktigt, Buster, de är väldigt taggiga. Du fick nästan tag på honom. Se upp! Gick det bra, Buster? Åh nej, kaktusen stack hål på däcket. Åh nej, du kommer aldrig kunna fånga honom med punktering. Vänta, nu vet jag. Din lasso. Hålla in honom, Buster. 1, 2, 3. Kör! Hurra, du klarar det. Du fångade bandit. Och där är sheriff Otis. Han är säkert väldigt tacksam. Sådär, nu är bandit i fängelset där han är hemma. Nej men oj, sheriff Buster. Det där var verkligen en spännande dröm. Ha det så bra, Buster. Hej, Buster. Det där var en fin blomma. Vilken härligt solig dag det är. Buster är jätteglad idag. Och titta där. Ett saftigt rött äpple. Skynda dig nu, Buster, så att du inte kommer för sent till skolan. Lektionen har redan börjat. Fort! Åh nej, läraren gillar nog inte att du kommer för sent, Buster. Nu måste du verkligen hänga med i undervisningen. Idag ska de köra mellan konerna. Där kommer Robin. Lyssna nu, Buster. Bli inte distraherad. Aj då. Läraren ser inte alls glad ut. Nu ska de köra mellan konerna. Orange buss får börja. Lugnt och fint. Sådär, ja. Läraren ser nöjd ut. Nu är det din tur, Buster. Lycka till! Oj, lugna dig, Buster. Du välter omkull alla konerna. Försök hålla dig innanför dem. Aj då, det var inte så där du skulle göra. Så går det när man kör för fort. Läraren är väldigt besviken. Skoldagen är slut och det är dags för alla att gå hem. Jag tror Buster är ledsen för att han inte gjorde som han skulle på lektionen. Han kanske borde åka tillbaka och säga förlåt till läraren. Läraren ser jättetrött ut. Det har varit en lång dag för henne också. Jag tror att hon behöver lite uppmuntran. Så vad kan du... Äpplet! Bra tänkt, Buster. Väldigt snällt av dig. Och du muntrade upp läraren. Kom igen, Buster. Den här gången klarar du det. Lugnt och fint. Just det. När du koncentrerar dig kör du väldigt bra, Buster. Du klarar det. Det var duktigt, Buster. Bra jobbat. Hej, Tony lastbil. Tony verkar inte riktigt hålla blicken på vägen. Titta, där är Frankie groda. Han vill säga hej. Akta dig, Tony. Oh, det var nära ögat. Åh nej,
Tony verkar ha tappat några av sina paket. Du måste vara försiktig nästa gång, Frankie. Tony körde nästan på dig. Vilken busig groda. Titta! Tony har lämnat kvar några paket. Det ser ut som en flaska med badskum. Frankie har fått en jättebra idé. Oj, vad han rullar! Var ska du rulla nu då? Det kommer bubblor i flaskan. Titta, där är Buster Buss. Jag tror att Buster vill se vart Frankie ska ta vägen. Nu är det ännu fler bubblor. Det ser ut som om du har fått ett par bubbelglasögon, Buster. Hej, Scout. Du kan väl också följa med på bubbeläventyr? Scout vill leka i bubblorna. Bubblorna flyger omkring överallt. Vilken tjusig hatt, Scout. Vad rolig du ser ut med mustasch, Buster. Frankie verkar vara på väg rakt mot sjön. Jag tror busgrodan har fått en idé. Han rullar ut i vattnet. Oj, vilken fart han har. Nu är det bubblor överallt. Wow! Han har gjort ett bubbelbad. Titta på alla bubbliga bubblor som bubblar. Kom igen, Buster och Scout. Hoppa i. Oj, vad kul de har med alla bubblorna. Frankie är bubbelkaptenen i bubbelsjön. Här kommer Scout med ett jättestort bubbelsplash. Oj, vad mycket bubblor överallt. Åh, var tog Frankie vägen? Där igen. Nu är det nog dags att åka hem. Hej då, Frankie. Tack för ett bubblande äventyr. Hej, Buster. Du är ju jättelerig hela du. Var det roligt att köra igenom alla lerpölarna? Det ser ut som om Buster behöver tvätta sig. Men jag vet inte om han håller med. Här kommer stadsbussen. Oj då, han verkar inte uppskatta hur Buster ser ut. Nu har Buster äntligen upptäckt hur smutsig han är. Just det, Buster. Du är väldigt lerig. Är det en biltvätt på den där skylten? Vilken bra idé, Buster. Nu åker han iväg till biltvätten för att snygga till sig. Åh, stackars Buster. Han är rädd för att åka in. Det ser faktiskt läskigt ut, eller hur? Åk in nu, Buster. Du klarar det. Du måste bli ren. Du är så smutsig. Nu gör han det. Han är verkligen jättemodig. 1, 2, 3. Åh nej, du var ju så nära, Buster. Oj, han låter väldigt otålig. Buster, ta ett djupt andetag. Du klarar det. Men det låter så otäckt. Kom igen, Buster, du klarar det. Du är så nära nu. Klara, färdiga, gå! Nu gör du det, Buster. Det kittlas. Det känns inte så dumt, eller hur? Och nu kommer han ut igen. Så ja, det var väl inte så farligt, eller hur, Buster? Nu är du skinande ren. Väldigt tjusigt. Wow, bra jobbat, Buster. Ren och fin. Biltvätten var inte så farlig trots allt. Där kommer Buster och Scout. De älskar att leka i alla lerpölarna. Nej men oj! Stackars Scout känner sig lite sjuk. Åh, det gör inget. De kan leka imorgon istället. Buster kommer in och ska ta sig något gott. Nej men oj! Han har inte tvättat sina leriga däck innan han äter äpplet. Det var inte så renligt. Dessutom har han lämnat leriga hjulspår överallt. Nästa morgon kommer mamma in och ska väcka Buster. Oj då! Buster ser inte alls frisk ut. Stackars Buster! Oj, han har hög feber. Han måste stanna hemma idag för att krya på sig. Nu är det dags för medicin. Buster tycker att den ser äcklig ut, men mamma vet att den kommer göra honom frisk.
Såja, det var väl inte så farligt. Nu måste Buster bara vila. Nästa morgon mår Buster mycket bättre. Scout mår också bättre. Så nu kan de gå ut och leka igen. Men vänta. Mamma säger att de måste tvätta händerna först så att de inte blir sjuka igen. Bra jobbat allihop. Vänta. Mamma fick en ny idé. De kan ha på sig munskydd också så de inte blir sjuka. Så där. Nu kan Buster och Scout leka ute igen. De tycker det är så skönt att må bra igen. Där är Buster Buss. Han ser jätteglad ut, eller hur? Nej men oj! Nu börjar det regna. Och nu börjar det åska och blixtra. Åh nej, ett riktigt åskväder. Oj, akta Scout, Buster. Åh nej. Buster är så rädd för åskan att han lämnar kvar Scout ute i regnet. Och nu har hennes hjul fastnat i leran. Det blixtrar överallt. Nu är Buster i säkerhet i garaget. Men hur gick det för Scout? Titta, nu har han fått syn på Scout. Hon sitter verkligen fast i pölen. Är Buster tillräckligt modig för att åka och hjälpa henne? Scout kämpar verkligen. Stackars Buster. Han är jätterädd för åskan och blixten, eller hur? Du klarar det, Buster. Oj, blixten är så ljusstark och otäck. Hurra! Heja, Buster! Nu har han bestämt sig för att hjälpa Scout. En liten knuff kommer göra susen. Ja, Scout har kommit loss. Titta vad glad hon blev. Bra jobbat, Buster. Åh, men åskan mullrar fortfarande. Ja, men titta! Buster har kommit över sin rädsla. Nu kör Buster och Scout glatt tillbaka till garaget för att komma undan regnet. Oh, den där åsknallen fick de att hoppa till. Hej då, Buster! Hej då, Scout! Hallå där, Buster. Det är visst en varm dag ute i öknen. Oj, titta där borta. Ett stort berg med rök som stiger upp från toppen. Vad var det? Det är Ritas sportbil. Hon susar iväg mot det rökiga berget. Jag tror att hon vill köra i kapp. Buster och Rita susar genom öknen tillsammans. Rita är snabbare. Kom igen, Buster, du klarar det. Buster använder rampen för att hoppa efter Rita. Det var en rolig kappkörning till toppen. Men titta, vad är det? Het flytande lava. Jag tror att det här är en vulkan. Den kan få ett utbrott när som helst. Oj, Buster, akta dig för stenen. Åh nej, den föll ner i lavan. Inget hände. Åh nej, jag tror vulkanen får ett utbrott. Fort hörni, åk därifrån. Åh nej, vulkanen skjuter upp eldkulor. Akta er, de är jätteheta. Åh nej, Rita har fastnat i sanden. Buster är modig. Han tänker hjälpa sin nya vän. Bra gjort, Buster. Skynda er, kör därifrån nu. Fortare, fortare. Det var nära ögat. Här kommer Ashley brandbil. Hon ser inte glad ut. Hon måste släcka alla bränderna. Buster och Rita säger ingenting. De startade inte utbrottet med flit. Det där var nära ögat. Men Buster fick en ny vän på köpet. Hej då, Buster! Hej då, Rita! Skoldagen är slut och nu måste Scout lämna tillbaka skolblomman hon har tagit hand om. Vems tur är att ta hand om den nu? Hurra! Det är ju Busters tur!
Buster kör väldigt sakta. Han vill ta hand om blomman ordentligt. Nu måste han säga hej då till Scout och Ash. Oj, försiktigt Buster, det där var nära ögat. Buster är så glad att han får ta hand om blomman att han gör en teckning av den. Den får till och med äta middag. Jag tror inte att den gillar morötter, Buster. Den behöver vatten istället för att kunna växa sig stark. Men nu är det läggdags. God natt, blomman. Nästa morgon längtar Buster efter att få gå till skolan. Försiktigt, Buster. Du får inte välta blomman. Åh nej! Blomman gick sönder. Vad gör Buster nu? Han gömmer den för han tror att han ska få skäll. Buster låtsas vara sjuk. Men han har ingen feber. Nu förstår mamma. Buster vill inte gå till skolan med den trasiga blomman. Det känns som att han har svikit allihop. Men mamma vet vad de kan göra. De planterar blomman i en helt ny kruka. Den är nästan ännu finare nu. Sådär, så gott som ny. Buster tar med blomman till skolan igen. Alla tycker att den nya krukan är jättefin. Bra jobbat, Buster. Nu är det Ash tur att ta hand om den. Hurra! Hallå där, Buster. Vad är det där för affisch? En brandbil. Visst ser det spännande ut? Titta, det är Ashley brandbil. Jag tror att Buster vill gå med i brandkåren. Kom igen, Buster. Nu måste du göra dig i ordning för din första dag på jobbet. Några små förändringar och... Wow, titta där! Buster har blivit en riktig brandbil. Han har en stege, en siren och en vattenslang. Oj då, brandlarmet. Det brinner någonstans. Ashley måste åka och släcka branden. Stanna här, Buster. Oj, där kommer hon i lastbil. Akta dig för pölen. Nej! Den fallande lådan fattade eld! Vid brandstationen! Vad ska vi göra nu? Fort, Buster brandbil! Du måste släcka elden! Åh nej! Branden har spridit sig till taket! Fortsätt spruta vatten, Buster! Hurra! Robin vill hjälpa till! Och nu är Ashley tillbaka! Ni klarar det om ni samarbetar. Två brandbilar är bättre än en. Äntligen är branden släckt. Snyggt jobbat, Buster och Ashley. Titta, där är den där affischen igen. Men nu är Buster med på affischen. Wow, vilken hjälte du är, Buster. Hej allihop, vilken vacker solnedgång. Buster har säkert haft jätteroligt i solen. Oj då, jag undrar vad det här är för grönt slem. Åh nej, nu har det droppat ner på Buster, men jag tror inte att han märkte något. Vad är det som händer? Det är något som inte stämmer. Titta på alla gravstenar och pumpor som dyker upp. Vad läskigt det blev. Och vad har hänt med Buster? Jag tror att det gröna slemmet har förvandlat Buster till en zombie. Vilken jättestor pumpa Digger karvar på. Och den blir jättefin. Vem är det? Åh nej, det är zombie Buster. Digger blir jätterädd. Men jag tror inte Buster vet hur han ser ut. Och titta, där är Scout. Buster blir jätteglad när han ser henne. Åh nej, hon verkar också bli rädd. Åh nej, Scout gömmer sig för Buster, precis som Digger gjorde. Stackars Buster, han är så ledsen och ensam. Kom igen, Scout. Buster är din vän.
Jag tror att Scout fick en idé. Hon vill att Buster ska följa med. Förstår du, Buster? Du ser ut som en zombie. Det är därför alla är rädda för dig. Ingen fara, Buster. Titta, slemmet har fastnat på Scouts hjul. Jag tror att Scout har en plan. En biltvätt. Bra idé, Scout. Buster älskar att tvätta sig där. Hurra! Nu är det gröna borta. Buster är ingen zombie längre. Det där var jätteläskigt, Buster. Oj då, Scout. Du låter som en varulv. Glad Halloween allihop. Det är höst. Och Buster Buss och hans vänner är ute och leker. Titta vad många löv som faller från träden. Vad nu då? Jag tror att Scout har tänkt ut en lek. Jaha, Scout vill leka kurragömma. Vilken bra idé. Du får räkna, Buster, medan de andra gömmer sig. Tony lastbil gömmer sig i ladan. Jesse Jeep gömmer sig under en låda. Diggly grävskopa tänker gräva ett hål bakom buskarna där. Fort, Scout! Du måste gömma dig någonstans innan Buster har räknat klart. Men var? Tre, två, ett. Nu kommer jag! Var är alla? Nu ska Buster leta. Är det någon som gömmer sig i ladan? Ja, du hittade Tony lastbil, Buster. Här ligger några lådor. Är det någon som gömmer sig här? Nej, tyvärr. Vänta lite. Följer den där lådan efter dig, Buster? Det måste betyda att... Ja, du hittade Jesse Jeep. Bra jobbat. Men de där buskarna då? Någon som gömmer sig där? Titta, där är Robin. Oh, såg du det där? Jag undrar om... Just det! Du hittade Diggly grävskopa, hurra! Då är det bara Scout kvar. Jag undrar var hon gömmer sig. Vänta, det är något konstigt med den där lövhögen. Där är hon ju! Bra jobbat, Buster! Du hittade alla dina vänners gömställen. Visst var det kul?